Snart är det debatt om vårbudgeten här i studion, men först så ska vi till Rosenbad där finansminister Magdalena Andersson alldeles strax ska hålla pressträffande. Och på plats så har vi vår politiska reporter Ritva Rönnberg. Ja, vad händer hos dig här nu? Jag ser ju i bakgrunden hur alla sitter och plöjer den här nådiga luntan. Ja, jag ska visa hur den ser ut. Så här ser den ut. Det här är vårproppen. Det här är vår ändringsbudget, ser ni. Och en samling, en redovisning för hur har skatteutgifterna sett ut. Och jag ska erkänna att jag har inte gett mig in i just den här ännu. Men i vår ändringsbudgeten har jag tagit en titt. Jag har också tittat i vår propositionen och det ser ju väldigt gott ut för svensk ekonomi de närmaste åren med budgetöverskott i alla fall fram till år 2021. Richard, det brukar ju alltid tisslas och tasslas lite så här. Vad har du snappat upp för reaktioner omedelbart så här? Ja, de flesta sitter nog, journalisterna sitter nog tysta här och läser igenom och försöker leverera så mycket de kan till sina respektive redaktioner. Och jag står ju här och rapporterar. Men en sak som man kan ju säga i alla fall, det är att arbetslösheten väntas vara 6,2%. Och jag ska säga att det kanske är något högre än regeringen hade hoppats på för 2018. Man trodde man skulle komma ner under 6. Det handlar om tiondelar, men i alla fall. Hittar du någonting som är lite nytt i den här budgeten, något som vi inte har hört tidigare? Det har ju talats om att nästan 5 miljarder kommer att satsas på integration. Och vad jag förstår så är det egentligen så att kommunerna har hört av sig och sagt att vi klarar inte integrationsarbetet. Prognosen var för dålig, helt enkelt för lite pengar. Och därför satsar man nu i vår ändringsbudgeten 4,9 miljarder på integrationspengar till kommunerna. Tack så mycket för det, Ritva, som alltså följer det här idag, hela den här processen och allt med att presentera den här budgeten. Du, vi tar några steg åt det här hållet, för att här är två personer som ändå haft 40 minuter på sig att läsa budgeten. Ja, det måste man ju hinna med. Ja, en hel evighet, eller hör jag? Ja, verkligen. Oj. Ja. Ska vi titta lite vad era reaktioner är då, Paulina, om du börjar? Ja, alltså, det som ni säger, den är väldigt lång, den här budgeten, och vi har haft en halvtimme på oss, så att ingen här inne har egentligen hunnit läsa den. Och jag menar, det blir lite plojigt sådär, eller det blir lite av ett event när den här budgeten kommer och man börjar prata om vinnare och förlorare med en gång och sådär. Egentligen så skulle vi ha det här samtalet om en vecka när vi verkligen har hunnit läsa och hunnit tänka igenom det här. För det här är ett seriöst dokument om grunderna för hur staten ska styras. Mm. Finns det någonting som du ändå vill lyfta fram med det du har läst under din halvtimmas läsning? Precis. Jag sökte mig direkt fram till helårsekvivalenten, som den heter. Det finns en tabell som visar hur många i den arbetsföra befolkningen som fortsatt kommer försörjas av de som arbetar. Och där så ser man att det är ungefär en bra bit över 700 000 fortfarande som är arbetsföra, men som kommer att försörjas av de som jobbar. Och det här är nyckeln till allting. Hur ska de som jobbar kunna skapa ett överskott så att vi kan ha ett bibehållet välstånd eller till och med ökande välstånd? Det är nyckeln till allting, Göran. Håller du med om det? Ja, arbetslöshetens nivåer är nyckeln till väldigt många saker. Och där går det trots allt väldigt bra. I ett europeiskt perspektiv så sjunker arbetslösheten ganska bra. Många nyanlända kommer i jobb och så vidare. Och när jag läser, jag har inte läst hela jag heller. Men när jag tittar på sammanfattningen framförallt så är ju känslan den att, jag kan uttrycka det i vädertermer. Det är som en vårdag men utan någon riktigt stark sol kanske. Sådär, va? Därför att det är väldigt mycket som går bra, tillväxt och det är bra satsningar också. De här satsningarna på vården här för att göra någonting åt vårdköer och så vidare är väldigt bra. Det finns en rad sådana satsningar. Så att jag tycker nog att det här är en budget som känns som en vårbudget på många sätt faktiskt, det måste jag säga. Och en del av anledningen till är att det är valår förstås. Man vill ju inte lägga fram några stora besparingar nu. Men det, precis, de stora grejerna kommer ju alltid på hösten, så är det naturligtvis. Här är det mindre saker, men det är ju prognoserna som är viktiga och där ser ju, nu finns ju osäkerhetsmoment, det kan bli bostadskrascher och handelskrig och gud vet allt, alltså, det kan hända mycket. Men så här bra historiskt, det är ganska, ser väldigt bra ut totalt sett med tanke på den oerhörda
gravitationsvåg som har gått i det svenska samhället med stor invandring under kort tid, va? Så är det ganska häpnadsväckande bra ändå. Du hittade en del, som du sa, eller du sa inte guldkorn, men jag översätter det till guldkorn. Guldkorn. Tycker du att det är guldkorn när han pratar om de här satsningarna på vården till exempel? När Göran pratar om det? Det här är ju en valårsbudget som du säger, men det är också en högkonjunkturbudget. Så är det. Så att, och sen så notan för migrationen, den kommer komma de närmaste åren också. Så att, inte fullt så ljust som du beskriver det skulle jag säga. Mm. Men saknar du någonting, Paulina? Det är ju, precis, det är svårt att säga när man inte har läst. Men det som är bra det är ju att det finns en ambition i alla fall att satsa dels på statens kärna, polisen, och sen så välfärdens kärna. Mm. Vården, förlossningsplatser och så vidare. Så där finns det någon slags ansats. Som Men det positiv. Finns en sak som jag verkligen saknar, och det är ju det här med att det skulle vara mycket större satsningar på att bygga fler hyresrätter. Alltså. Därför att nu är det så att vi borde bygga kanske, jag vet inte, 80-90 000 bostäder om året, och det börjar sjunka kanske nu. Alltså nyproduktionen börjar gå ner. Och där kolliderar ju den frågan med alla de behov som nyanlända har här av bostäder. Och vi vet detta, om det är någonting som skapar trubbel på lång sikt så är det trångboddhet. Alltså. Man ser det i Kärna Ängar eller i förårsbältena runt om. Så här, när folk pressas in i små omständigheter. Och det där är en tickande bomb. Som... Är lösningen hyresrätter? Ja, framförallt. Därför att den här marknaden för svindyra bostadsrätter, den är ju mättad. Medelklassen kan inte betala mer snart. Utan man måste hitta något sätt att återgå till en social bostadspolitik som ger hjärnet för att bygga hyres... ungdomar skriker efter det. Fattiga nyanlända skriker efter det. Men det är väl lite om detta. Ja, bostadsfrågan blir ju högaktuell förstås. Vi står ju inför en demografisk jättebomb. Vi blir allt fler unga och allt fler äldre. Mm. Är hyresrätter lösningen, Paulina? Nej, det skulle jag väl inte säga. Alltså, problemen är ju, det handlar ju om efterfrågan, och den har ju drivits ganska mycket av migrationen. Och det här är en annan sån här sak som man tittar efter i budgeten, om håller vi på att få en normalisering av migrationen jämfört med andra poster. För där har man ju under flera år låtit migrationen, kostnaderna för den har fått skena iväg, medan till exempel försvaret och polisen inte har fått de resurser som de har behövt. Så där behövs det en normalisering. Känner du att när du ser på den här vårbudgeten, och det är ju bara en vårbudget ska vi ha klart för oss, att man rider på en högkonjunktursvåg? Oh ja, det är väldigt mycket det som är retoriken kring det. Och det är ju så återigen att under de här första timmarna när budgeten har släppts, då är det ju finansministern och regeringen, och i det här fallet Vänsterpartiet, som äger den här nyheten. Man går ut och presenterar den på ett visst sätt, och vi som kommenterar, vi hinner ju bara titta på det som skrivs på DN Debatt av avsändarna själva. Så att det gäller att vara rätt försiktig där och gå in i de här tabellerna och titta på helårsekvivalenten och allt det andra som vi behöver titta på. För det här behöver vi ju hjälp. Alla behöver hjälp med liksom de här rimlighetens glasögon på något sätt. Det är valår, precis. Det är regeringen Löfvens sista budget den här mandatperioden. Mm. Den behövs analyseras också. Ja, men så är det ju verkligen. Alltså, framförallt vad som behövs också, vad som saknas och har saknats länge. Det är en typ av övergripande perspektiv. Det är till exempel så, det är egentligen den viktigaste siffran. Vi har den lägsta statsskulden, alltså statsskuldskvoten som man säger, sedan 70-talet. Och det är vansinne egentligen att ett land har så låg statsskuld när behoven egentligen är så stora av långsiktiga investeringar. Jag nämnde bostäder, men du kan lika gärna nämna välfärd och infrastruktur och så vidare. Så att egentligen är det så att över hela politiska spektrat så har man glömt bort hur man tänker långsiktigt när det gäller investeringar. Va? Är ladorna för fulla? Ja, egentligen är det så. Alltså. De är fullproppade helt enkelt. Mm. Alltså, vi har en statsskuld som är mycket lägre än vad som är rimligt. Vi skulle kunna låna mycket pengar som helst utan problem. Håller du med på det? Nej, och det är ju vad oppositionen kommer säga också. Här gäller det att hålla ett öga på oppositionen. Därför att den har ju valt att inte lägga en egen budget som man då på ett seriöst sätt skulle kunna få igenom i riksdagen. Och det är verkligen en studie i hur man spelar bort väljarnas förtroende. Otroligt allvarligt i det läge vi befinner oss i när det handlar om förtroende för det offentliga och för det gemensamma. Alltså oppositionen... Ja, förlåt. Ja. Vad tänkte du säga? Du lär komma tillbaka till detta. Jag kan skicka ett brev. Ja, men gör det. Tack så mycket för att ni var här. Det kommer att handla mer vårbudget i programmet. För om en stund så kommer Marcus Oskarsson. Och han har faktiskt, tror eller ej, han har kunnat hitta vinnare och förlorare. Så vi ska se lite närmare på det om en stund. Vi får se om han har ätit upp valfläsket han stekte för en liten stund sen. Det får vi hoppas. Vi ska gå